Vilken dryck är tätt förknippad med sporten bull? Calvados, vodka, det är pastis. Nej. Pastis måste det vara. Eller calvados. Nej, det är pastis. Det roliga med appar för nöje är till exempel att man kan spela spel med sina vänner eller med främlingar som tycker att samma spel som du är roliga. Man kan alltså hitta appar både för förströelse men också för att hålla hjärnan lite alert. Vad sägs till exempel om att lyssna på musik eller ljudböcker? Eller man kan se film och tv, man kan släktforska eller vad sägs om att lära sig ett nytt språk? Man kan dessutom ringa videosamtal över hela världen. Jättelätt. Man knappar in rätt telefonnummer. Tänkte jag att du skulle ringa till Eva och se om hon är på plats, får vi se. Hej Kattis. Hej Eva. Oh, vad kul. Jättekul. Du, jag står och pratar om appar nu så jag är lite upptagen. Vi ses sen. Och appar hittar du här på telefonen på skärmen. Här heter det App Store. Och på den här telefonen så heter det Google Play och ser ut så här. Och de flesta appar är gratis, några kostar lite grann. Och det är väldigt enkelt. Man går bara in på symbolen här för appbutiken och sen kan man skriva vad det är man söker efter. Och sen när du har bestämt dig för en app du vill ha så trycker du på hämta. Och så efter en liten stund så dyker symbolen för appen upp på din skärm och så kan du börja använda den. Så in och kolla nu, det finns massor av appar att använda för nöje. Vem av följande är inte en rollfigur i Mozarts opera Trollflöjten? Papageno är det, Ramino. Figaro. Jag tar bort den. Jajamän, det fick vi in den också. Och vill du lära dig mer om appar så finns det folkhögskolor, studieförbund och pensionärsföreningar som anordnar kurser för detta. Så kolla upp vad som finns just på din ort.